arbetslöshet, nedskärningar och besparingar i trygghetssystemen. Många har idag svårt att klara sig ekonomiskt. Men är det befogat att tala om fattigdom i dagens Sverige? En som säger ja är författaren Majgull Axelsson, som ägnat sin bok Och de som inte har åt nyfattigdomen i Sverige. I det samhälle vi lever i, den sortens samhälle vi lever i, så skulle jag väl kunna, skulle man väl kunna definiera fattigdom som detta att man saknar resurser på en mängd områden, inte bara ekonomiska resurser så att säga, utan också när det gäller utbildning, när det gäller arbetsmiljö, när det gäller social situation. Men framförallt den viktigaste definitionen tror jag ändå är att i ett sånt här samhälle som det vi lever i, det är den som har det så ekonomiskt illa ställt att han aldrig kan välja. Den skulle jag definiera som fattig. Därför att det viktiga poängen med vårt ekonomiska system, det är ju valfriheten och rörelsefriheten. Men den som är utestängd från valfriheten och rörelsefriheten, den definierar jag då som fattig. Kring 1980 så visar ju statistiken att Sverige var ett av de mest jämställda samhällen som har funnits i modern tid överhuvudtaget. Men det var där någonstans vi hade någon slags balans i samhället. Det vill säga de som hade det riktigt dåligt ställt var en väldigt liten grupp. Men sen har ju den här gruppen expanderat först långsamt under 80-talet och sedan med en explosion under 90-talet. Och de exakta siffrorna kan jag inte dra så här på rak arm, men det är ju ingen tvekan om att vi befinner oss i gränszonen till det här omtalade tvåtredjedelssamhället. Det vill säga ett samhälle där två tredjedelar av befolkningen har det hyggligt och bra, medan en tredjedel lämnas utanför i fattigdom. Två tredjedelssamhället har vissa effekter som gynnar vissa grupper oerhört mycket. Och där man alltså är ute efter att bevara de här effekterna. Och då tänker jag till exempel på inflationsbekämpningen och den höga arbetslösheten. Att det har ju vissa alldeles uttalade fördelar, i synnerhet för mycket stora företag. Och det har också den fördelen för andra grupper i samhället att det driver politiken i en annan riktning än den skulle ha tagit om man hade haft full sysselsättning. Det jag har sett är ju, det är ju inte det att de hamnar på gatan, utan det är snarare detta att de hamnar utanför alla sammanhang som de tidigare har befunnit sig. Detta att man förlorar sitt arbete, man förlorar sin familj, man tvingas flytta till en sämre bostad. Man får in en väldig mängd myndighetskontroll i familjen. Man får myndighetsbeslut om barnen och sådana saker. Och man är tvungen att på bit efter bit ge upp en massa saker som man har tillkämpat sig. Jag menar, materiellt kan det handla om att man måste börja sälja saker därför att de pengar man får som socialhjälp och annat inte räcker till det nödvändigaste, även om de formellt sett skulle göra det. Och personligt eller på ett känslomässigt plan så handlar det ju om att
att man är tvungen att ge upp rätten att bestämma över sitt eget liv. Och det är det jag har sett. Hur människor som tidigare har yrkesarbetat och klarat sig själva och kunnat hålla på sin självständighet och sitt oberoende och sitt vuxenliv, hur de plötsligt förlorar sin integritet och förlorar rätten till att bestämma över sig själva. Och det är det som jag tycker är bland det otäckaste jag har sett i den här processen. Det här att man fråntas den här väldigt viktiga självrespekten och integriteten. Vad man kan se är väl att väldigt mycket av det som hände i Centraleuropa, eller i Tyskland, Frankrike och England med den stora arbetslösheten på 80-talet, det har börjat hända här nu. Den sociala nedrustning som man hade i England på 80-talet och omvandlingen av arbetsmarknaden, den har vi fått i Sverige nu. Men jag menar, vi har inte kommit lika långt i processen och de sociala konsekvenserna är fortfarande inte lika allvarliga i Sverige som de är i England och Frankrike till exempel. Men jag menar, det är bara en tidsfråga. Utvecklingen tycks vara densamma. Marknaden bestämmer, säger många politiker. Inte vi. När ekonomer talar om finansmarknaden så menar de cirka 100 stycken aktörer internationellt sett, varav cirka 15 stycken svenska. Bland annat försäkringsbolag, finansavdelningar på storföretag och olika fonder. Exempel på marknadens inflytande är de valutaspekulationer som förekommit speciellt på 90-talet mot den fasta kronkursen, vilket fick politikerna att införa flera kännbara krispaket. Ett annat var när Skandias vd Björn Wollrat gick ut och sa att Skandia inte skulle köpa statsobligationer om inte politikerna stramade åt politiken. Ett annat samtalsämne är den europeiska monetära unionen, EMU, och om Sverige ska söka medlemskap. Vi ska höra vad några fackliga företrädare har att säga om dessa frågor. Så marknaden kan ju slå tillbaka beroende på hur man agerar. Men marknaden kan man ju antingen vara ett viljelöst offer för, eller liksom hålla med marknaden ständigt. Eller också att försöka uppfostra marknaden och markera en självständighet mot dem. Som jag uppfattar så måste vi göra mycket mer det senaste. Och vi har gjort alldeles för mycket av det första, att säga att marknaden alltid har rätt och sådana här saker. Ta till exempel Svenska Riksbanken, som ju då har hävdat att vår inflationshistoria har varit mycket sämre än andra länders. Det ständigt har varit en kraftig risk för ny hög inflation och sådana här saker. Och därför har man då höjt räntor, varit åtstramande och krävt stopp. Men man har ständigt haft fel. Inflationen har inte tagit fart. Det har funnits en massa ledig kapacitet inom industrin. Kostnadsökningarna har inte exploderat och så vidare. Och vår inflationshistoria har inte varit så dålig som man har sagt heller. Utan väsentligt bättre än vad Riksbanken har hävdat. Och det är klart att om Riksbanken, som är den centrala myndigheten gentemot marknaden, säger att det är ständigt en risk för inflation, ja, då skrämmer man också med marknaden. Men om man istället säger att här finns inte det här trycket. Det finns inte, vår inflationshistoria är bättre. Det finns ledig kapacitet. Så sätter man liksom emot marknaden och får då ett handlingsutrymme. Och så måste ju också politiker agera. Poängtera till exempel att nu nedskärningar i offentlig sektor, till exempel i skolan, i barnomsorgen, slår långsiktigt på vår tillväxttakt.
är skadligt för ekonomin, är skadligt på lång sikt för budgetunderskott och så vidare. Och att stora delar av offentlig sektor är investeringar egentligen och inte konsumtion. Att även polisen, ordning och reda på gator och lag och ordning, faktiskt är positivt både för investeringar och tillväxt och sådana saker. Inte minst japanska investeringar bryr sig om det är ordning och reda i ett land. Så därför så att säga, kan man alltså, har alltså politiker frihet att antingen bara följa med marknaden och säga offentliga utgifter är farliga och så. Eller också vända andra sidan, att vi måste ha stora offentliga utgifter i Sverige för att vi har mycket pensionärer. Att offentliga sektorn är väldigt effektivt. Vi behöver till exempel sjukvårdsutgifter bara hälften så mycket som i USA. Och ändå så är den bättre i Sverige, täcker det där. Och att vi måste slå vakt om investeringssektorn. Och det är utbildning, barnomsorg och sånt. Det är alldeles för kortsiktigt. Marknaden tänker alldeles för kortsiktigt. Medan politiker måste alltså sätta sig över marknaden. Också uppfostra marknaden. EMU har hittills varit väldigt dåligt för Sverige. EMU har lett till en åtstramning de senaste 5-6 åren i hela Västeuropa som ökat arbetslösheten med flera miljoner. EMU är säkerligen en av skälen till att man har fört en hård antiinflationspolitik och accepterat en ökning av arbetslösheten som skedde början på 90-talet i Sverige. Och EMU just nu leder till kraftiga nedskärningar i hela Västeuropa och skapar en lågkonjunktur alldeles i onödan. Och skulle vi dessutom så småningom gå med i en ekonomisk och monetär union, sannolikt mot folkflertalets vilja, så skapar det väldiga politiska och ekonomiska spänningar och kommer också att tvinga oss att föra exakt samma penningpolitik som ute i Bryssel eller Frankfurt, så småningom också samma finanspolitik. Har mer eller mindre samma skattesystem, offentliga sektor och så småningom också gå mot samma typ av arbetsmarknadspolitik som man där har i arbetsmarknaden. Tvinga fram en så kallad flexibilitet av arbetslivet där då otryggheten dominerar. Och ändå trots det här så skulle Sverige då, eftersom vi är annorlunda än Tyskland, drabbas annorlunda av den ekonomiska utvecklingen vid större kriser, inte kunna lösa dem, utan vi skulle då kunna få ännu större massarbetslöshet än vad vi har idag. För det finns inga mekanismer inom en ekonomisk och monetär union som hindrar eller lindrar större kriser som drabbar olika områden olika. Nej, inte i dess nuvarande form. Ett utvidgat monetärt samarbete som slutar i så att säga, en gemensam penningpolitik för EU-länderna kan vara mycket bra om den byggs på rätt fundament. Men vad är det fundament idag byggt på? Det är en nyliberal ekonomisk politik. Och det gillar jag inte. Varken om den sker i Sverige eller i EU. Det finns naturligtvis inget entydigt svar på det. Till en del så tror jag helt enkelt de ärligt inte förstod vad som komma skulle. När vi började kritisera avregleringen utav kreditmarknaden 86 som vi gjorde, så trodde de inte på vår kritik. Att detta skulle leda till en överhettning som sen krävde åtstramning i sin tur. Och som gav problem i utrikeshandel och så vidare. Och det trodde jag var ärligt uppfattat. De trodde inte helt enkelt. De hade inte sett det i korten helt enkelt. När vi kritiserade den självständiga ställningen för Riksbanken som man gav det hela. Då tyckte de nog att det var våldsamt överdrivet. Och fortfarande skulle ekonomiska makten ligga kvar i regering och riksdag. Idag kan vi säga att så blev det inte. När vi kritiserade avregleringen så att marknaden kommer att få ett mycket kraftigare utslag. Till och med, vi hade en ordförande som till och med handlade och sa det hela att marknadens kriser skulle få riksdagens ledamöter att springa som skållade råttor och jaga försämringar för vanligt folk.
var det kanske ett dramatiskt sätt att uttrycka det hela. Som hade sina sidor att uttrycka på det sättet. Men i sig, vi gav den kritiken. Jag tror att en del av förklaringen var att i regeringen gjorde man en annan analys. Men den andra sidan var det nog också det att hos de ledande personerna i Finansdepartementet så skedde det nog en förskjutning. Jag upplever inte att de var lika benhårt inställda på att bevara den fulla sysselsättningen som tidigare socialdemokratiska finansminister hade varit. Det är vi människor som tillsammans formar framtiden. Övertygelsen om att det går att förändra verkligheten till det bättre är det som binder samman generationerna inom arbetarrörelsen. Men då måste vi hålla samman. Då måste vi ha förmågan att forma en bred folklig reformpolitik i hela landets intresse. Så var det förr. Så är det nu. Den allra viktigaste framtidsfrågan är att värna sysselsättningen. Alla människor ska ha rätt till ett arbete. Det är endast med vårt gemensamma arbete så vi kan skapa en bättre livsmiljö. Olof Palme talade om den fulla sysselsättningen som det viktigaste målet för en svensk socialdemokratisk regering. Och i Sveriges grundlag, i regeringsformen från 1974, så står det i första kapitlets paragraf 2. Det ska särskilt åligga det allmänna att trygga rätten till arbete. Kan vi få tillbaks den fulla sysselsättningen och det välfärdssamhälle som garanterat tryggheten för det svenska folket? Vi avslutar med att höra vad ekonomerna Carl Hamilton och Sören Wibe anser om framtiden. Kärnfrågan som vi hela tiden kommer tillbaka till, det är sysselsättningen. Det krävs fler människor i sysselsättning, större skattebaser, mindre utgifter för arbetslösheten för att kunna göra allt det där som du med rätta efterlyser. Och då med en dåres envishet kommer jag tillbaks till det jag sagt, att läget kräver och de hårda åtstramningarna kräver en betydligt mer djärv penningpolitik. Alltså att man tar ner hela ränteläget och låter den inhemska ekonomin växa. Det är en förutsättning för detta. För att man kan naturligtvis tänka sig ett mer mardrömslikt scenario där man stabiliserar statsbudgeten vid arbetslöshet. Så man har balans vid arbetslöshet. Och där stannar ekonomin. Där nöjer man sig och säger att nu är vi mål, nu räcker det, nu är allting bra. Då kommer inte välfärden att restaureras. Så har man som politiskt mål att återupprätta ett brett välfärdsbygge som omfattar hela befolkningen med generösa försäkringsnivåer, och det finns ju starka skäl för en sån modell, då måste man som första prioritet ständigt ha full sysselsättning. Ja, det bittra svaret är nog att det går inte ihop. EMU lägger väldigt låg prioritet, jag tror inte det är orättvist att säga, ingen prioritet alls vid sysselsättningen. Där har man ett helt annat synsätt. Man menar att om man till varje pris bekämpar inflation så kommer man som belöning någon gång i framtiden att få en sysselsättningsökning. Helt enkelt därför att man då skapar en riktig marknadsekonomi. Och den som vill kan naturligtvis tro på det där. Det praktiska facit av denna politik som har bedrivits i mer än 15 år på den europeiska kontinenten pekar dock i motsatt riktning. Man har mycket riktigt fått och snabbt fått en hög arbetslöshet
massarbetslöshet skulle väl vissa säga. Den där har inte försvunnit efter ett tag. Tvärtom är det så att förutom arbetslösheten så kan man visa att ekonomierna fungerar sämre efter medicinerna satts in än förr. Det vill säga att de blir mer inflationskänsliga med hög arbetslöshet än de var tidigare. Men det här är ju i långa stycken en ideologisk fråga. Och de som tror, de tror. Och det är inte mycket man kan göra åt det. Ja, tyvärr så måste jag nog säga att den närmaste framtiden är ju inte allt för ljus. Vi har en hög och bestående arbetslöshet och det finns få tecken som tyder på att den här kommer att krypa ner ordentligt de närmaste 5-10 åren. Vi har en viss draghjälp av exporten tack vare att vi tvingades släppa den fasta kronan. Det är ju så att säga det ansvar som vi har skaffat oss det ut tack vare misslyckande hos politiken. Men nu ser det tyvärr ut måste jag säga, som om man är förfärd att täppa till det här igen genom planerna på att gå med i den europeiska monetära unionen. Och det, jag kan förklara mycket enkelt hur det verkar. Det är så här att i planerna på det här så ingår att man ska hålla sin inflation på ett väldigt låg nivå. I Sverige har vi satt det 3%. Och det är naturligtvis bra att ha en låg inflation, men i många fall så kommer det här i konflikt med kraven på en låg arbetslöshet. Om nämligen nu så att arbetarna får mera löner på grund av vinsterna i exportindustrin och så går de ut och handlar för de här lönerna, ja då stiger priserna. Men när priserna då kommer upp mot 3%-nivån som man har satt i gränsen, ja då går Riksbanken in och höjer sin ränta och då får alla som har ett litet hus och har lånade pengar betalar mer och då kommer efterfrågan att falla och då faller produktion och sysselsättning. Alltså man har på något sätt lagt ett lock över det här. Jag ska inte säga att det inte kan gå bra. Om vi har tur, då kommer en högkonjunktur att fortsätta i 5-6 år och då klarar vi det här. Då kommer vi att täcka budgetunderskottet och vi kommer att återvända till en högre sysselsättning. Men om det går som man tror normalt, nämligen det att om vi ett par år, låt oss säga slutet av 96-97, går in i en lågkonjunktur, då tror jag att vi är illa ute. Då tror jag att vi har permanentat arbetslösheten.